I den här uppgiften så är en cylinderformad konservburka plåt med volymen 1000 kubikcentimeter. Bestäm höjden om radien är 4 cm Och Volymen på den här cylinderformade historien, det är ju då bottenarean som är en cirkel, så det blir pi gånger radien i kvadrat och så sen har vi höjden på cylindern för att få volymen. Så det här är formen för cylindern. då. Jag ska bestämma höjden om radien är 4 cm. Så om jag vet att R här är 4 och så vet jag att volymen är 1000 så kan jag beräkna H. Det jag börjar med att göra är att jag dividerar båda sidorna med både pi och radien i kvadrat. Då får jag att höjden är lika med Volymen delat med pi gånger radien i kvadrat. Och Då blir det enkelt att räkna det här. Då sätter jag tusen som volymen. Och så sätter jag pi här gånger 4,0 i kvadrat. Och det här då. Då tar vi fram räknedosan. Och så skriver vi tusen delat med och parentes. Tar pi här. Gånger 4 i kvadrat och det är ju 16. Sådär och så sen så trycker vi då x och då får jag det här. Och det blev ju inte något snällt tal utan jag måste avrunda det här då. Och då är frågan hur många värdesiffror? Jag har vi två värdesiffror här i radien. Så kan jag ju avrunda till två värdesiffror här. Och då blir det ungefär 20 centimeter här då som höjd. Så svar. Höjden är cirka 20 centimeter.